شك هند. أي وليد، أي وليد. أنت هي تنقصه. أنا خلون خلون رجيرة. هني أنت رد لينجرة. Hon kom överens faktiskt. Hon inte alls rädd. Jag skriker inte. Kolla på katten, kolla på honom. Bara andas den lite snällt. Var båda stänga. Den här hårsaken. Ja, de går lite stänga. Mariam, hur länge ska du vara här då?